Vad har hänt med Ivar Nord? Jag hörde att han nästan dog. Att han fick en transfusion. 8 påsar negerblod. Stackars Ivar Nord. Han som jämt sparkar svartingar i huvudet på skämt. Han stod upp för sin ras. Men nu verkar han ha tacklat av. Stackars Ivar Nord. Han har fått negerblod. Stackars Ivar Nord. Ivar Nord, vad har hänt? Han har suttit hemma och tänkt. Sina kängor har han slängt. Och han säger att han skäms. Stackars Ivar Nord. Han som var den hårdaste jäveln i stan. Det var han som tände på förläggningen i Alingsås. Stackars Ivar Nord. Han var som en bror. Stackars Ivar Nord. Med Ivar Nord. Någonting är rejält på tok. Han skriver på en bok om att alla hör ihop. Stackars Ivar Nord. Han har visst gått och blivit antirasist. Han säger att han har bevis. Att det varken finns svart eller vit. Alla har rött blod. Säger Ivar Nord. Alla har rött blod. Alla har rött blod. Alla har rött blod. Alla har.